Vi flyttade in i vårt hus för lite mer än ett år sedan och fick i vintras väldigt höga elräkningar. Och det grundade sig i att det var ett äldre system installerat i huset som inte fungerade riktigt optimalt när det blev kallt ute. Så fort det blev minusgrader så stod den över på elpatron, vilket resulterade i att det blev en väldigt hög energiförbrukning. Och med vinterns skyhöga priser så innebar det att vi fick väldigt höga elräkningar. Så vi började då titta runt för att hitta ett nytt system och följde för Panasonics nya luftvattenvärmepump Aquaria L Generation, som är ett modernt och avancerat system som kommer innebära att vi kommer få ner vår årsförbrukning och på så vis också få en bråkdel av de räkningarna som vi hade i vintras. Vi uppskattar ett mer hållbart system tack vare källmediet propan, som gör att för oss känns det bra att både spara på energi och miljön. Det är tryggt att veta att tack vare Service Plus-abonnemanget så övervakar systemet på distans, och vi vet att om det skulle mot förmodan bli några problem så kan vi med det mesta få hjälp på distans och även inom 24 timmar. Och tack vare systemets Smart Cloud-lösning kan vi antingen via telefonen eller surfplattan på ett lätt sätt hålla koll på dels systemets alla funktioner, men också på vår energiförbrukning.